Nu är vi nere i Stadsarkivets arkivmagasin i källaren i Stadshuset. Här kan man ta del av vad som har hänt i Västerås från 1500-talet, 1600-talet och så vidare fram till idag. Vi har alltså handlingar från 6 stycken sekler. Man kan hitta betyg, skolhälsovårdsjournaler, vilka vaccinationer man fick från skolsköterskan. Och det är viktigt att säga att vi har alltså handlingar från Västerås kommun, så varje kommun har sitt eget kommunarkiv. Och det finns protokoll från till exempel byggnadsnämnden, fastighetsnämnden. Vi har en hel del gårdsarkiv och mycket bilder. Och här är det, i den här lådan finns det ritningar från stadsarkitektkontoret. En föregångare till dagens stadsbyggnadsförvaltning och byggnadsnämnd. Och här kan man se en ritning över en ritning till spruthus i Västerås. Och ritningen är från 1881. Det vi ser här, det är främst räkenskaper från Skultuna bruk. Så har man någon släkting som har jobbat i Skultuna bruk, kanske man kan hitta vad den personen fick i lön för sitt dagsverke. Här ser vi rekvisitionsbok från 1892 från Skultuna bruk. Och det är ju jättefina böcker, det är ju som konstverk bara böckerna i sig. Ska vi se om vi hittar något spännande här. Man får vara bra på att läsa äldre handstil också när man ska ta del av äldre handlingar. Du, när du står här nere och bläddrar i de här gamla böckerna, vad känner du då? Att man är en del av historien och jag finns inte kvar här om 100 år. Men handlingarna finns kvar om 100 år och vår förhoppning är att det finns kvar för all framtid. Så att det är vårt perspektiv, att handlingarna ska finnas vid värdig tid. Så att det här är ju rester av oss som bor i Västerås. Mm. Varför är det viktigt att ha de här arkiven skulle du säga? Ja, annars blir man historielös och vet inte vad som har hänt. Och det är också sätt att kunna följa upp beslut. Vad har kommunen bestämt? Vad har kommunen inte bestämt? Jo, här ser vi drätselkammarens protokoll. Drätselkammaren är en föregångare till kommunstyrelsen. Så då kan man se vilka beslut som politikerna har tagit förr i tiden i Västerås. Hur många dokument och bilder och kartor och olika saker finns det i Västerås stadsarkiv? Jag kan inte säga exakt. När det gäller bilder så har vi drygt 200 000 bilder. Kartor och ritningar det är par till tusen. När det gäller dokument så räknar vi ju inte i styck utan vi har 7,500 hyllmeter med pappershandlingar. Men sen har vi också tagit emot elektroniska leveranser i 20 år. Den här bilden visar kvinnorna som satt i styrelsen för Föreningen för kvinnans politiska rösträtt. Och bilden är tagen 1918 ur Villa Seas trädgård. Och man ser på nedre raden, som nummer 2 från vänster, sitter Ruth Randall Edström som var gift med ASEA-direktören Sigfrid Edström. Och på arkivens dag så kommer vi visa en del äldre filmer från ASEA med temat fest och glädje. Och då får vi bland annat se när de firade jul i Villa ASEA. Och vi kommer också få se när Ruth Randall firade sin 50-årsdag. Nu är vi i röda rummet och här kommer vi visa bröllopsbilder från olika decennier. Och nytt för i år är att alla arrangemang i Västerås som rör arkivens dag är på ett enda ställe, det vill säga Västerås stadshus. Du, arkivens dag uppmärksammas över hela Norden andra lördagen i november. Om man inte kan komma, vad har man då för möjlighet att se Västerås stadsarkiv? Då kan man komma under våra öppettider och de framgår på vår hemsida. Men vi har också Stadsarkivets bildbank på nätet och där finns det någonstans runt 20-25 000 bilder utlagda. Och sen kan man titta i vår forskarservice-dator också på plan 5 där vi finns i stadshuset. Där finns ungefär 100 000 digitala bilder. Hur känns det så här inför arkivens dag? Det är stressigt och kul samtidigt. Det är kul när det kommer så mycket folk och man får visa upp vad som finns. Att öppna upp, det är inte bara stadsarkivet att öppna upp utan det blir också på sätt och vis stadshuset. Så det är jättekul när det kommer mycket folk.